Tjena och välkomna till Gaminggrannar. Vi är på Retro Gathering 2023. Jag är sjukt taggad. Jag är lite stressad dock. Vi håller på att göra ordning i vår utställning här som jag kommer vara med på. Med Embracer Games Archive. Här har vi Natalia och Jukka. Men det är ungefär en timme kvar till mässan öppnar just nu. Det känns som det här året kommer att bli galet bra. Det är sjukt mycket säljare. Vi ska ta ett snabbvarv här innan allt folk kommer in. Vi ska säga hej till Karlsson bara. Tjena, tjena. Är det bra eller? Ja, här har vi massor med priser från Ja, men det är bra. Från alla möjliga. Har du stark rygg eller? Ja, den börjar ta sig. Ja, men det är bra. Det här kommer att bli jättebra idag, Karlsson. Absolut. Vi går in här, det är lite nytt för i år. Ja, men titta, två legendarer direkt, Frans Jäger och Peter. Är det bra eller? Ja. Här. Fan, ni ser ju avslappnade ut ju. Det är en timme kvar liksom. Det blev färdig i år, så... Får man se lite eller? Där, oj, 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 duktricket! Oj, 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 kolla här. Pokémons. Är det bra grejer, Frans Jäger, eller? Men det är alltid bra grejer. Oj, kul med lite PS2-spel där. Härligt. Jag är lite stressad så jag tar ett snabbvarv så här. Spel och sånt ser också ovanligt lugn ut. Ni brukar stå här i panik sista... Det är underbar känsla, första gången någonsin. Ut. Men ni är nog de som är mest en av de mest vana... Men beter oss mest orutinerade. Ja. Beställde du Pokémon-spel eller kort av oss? Vi fick igår! Och vi fick det... Jag har helt missat att ni beställde det. Och vi fick det ovanligaste kortet igår. Vi hade en live-öppning på YouTube. Ja. Så att, Vi upptäckte det på det Instagram. Ja. Beställde du om, det missade vi. Ja, det var superkul faktiskt. Pokémon har ni med dig idag förresten? Pokémon 151? Lite. Titta, ja, för de är ju så eftertraktade. Det vi har som sticker ut... Vart ser vi dem? Där. De här är helt slutsålda och går inte tag i länge. De här finns det ju fortfarande i webbshoppen. Men de här tog vi med oss bara till mässan. Ja, nice. De kommer nog ryka idag. Det, ja, det tror jag. Spelar sånt fyller 25 nästa år. Kommer ni då? Oj, ja det får vi göra. Vi fick bjud in första inbjudan. Bjud in oss, precis. Första inbjudan, yes. Ja. Vi ska se här, men här har vi ju hemliga TSP-klubben. Och Frans Jäger här och lotar. Tjena! Tjena! Jag såg igår på lite film. Alltså vad har du trollat fram? Det här är ju helt sjukt ju. Hårdat. Har du gjort det till mig tänkte jag säga? Det är ett Metroid-bord. Är grejen till salu också eller? Ja. Men gud. Så det finns... Här har man då, om man vet skickmässigt vad marknadspriset ligger på, kan man ju kolla på prislapparna här. Men gud vad fint, det är typ de flesta Metroid-spelen ju. Japanska tvåan där också. Ja. Säljer du den eller? Armkanonen? Ja, precis. Vad tar du för den? Nej, inga priser. Inga priser? Okej, då får vi snacka sen då. Ja. Och kolla, det är inte varje dag man ser fyra big box... Wow! Och kameran, gud, du har ju jättekola grejer. Yes, men det är många som har. Ja, men det känns... Känner du som jag att det här är ett bra år alltså på RG? Är man inte här just nu så missar man... den där ja. Men den är inte ens i salu va? Det kan vara, någon som behöver mer än mig. Ja, men då ska vi, får vi kolla lite här sen också. Ja. Wow, men gud vilka titlar. Du har ju X-Layer och Pocky Rocky 2 också. Den ser man ju inte ofta. 5000 kostar den. Den är jätteovanlig. Oj, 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 vilka grejer. Jag önskar dig all lycka till idag. Tack så mycket. Jag kommer förbi här snart igen. Här har vi inte riktigt klara. Vi springer tillbaks här. Är det Japanspel eller? Yes, och jag tänkte att det är en låda Amiibos, men det var det ju inte, men det är en massa Pokémon. Wow. Jag låter er packa upp i lugn och ro. Vad är guldkornet idag då? Vi kanske får återkomma lite. Ja, men då kommer jag tillbaka sen. Ja. Nostalgibutiken, vilken nostalgi man får. Tackar. Hur går det? Ja, vi är klara. Ni är klara, men gud vad, alla är redo i år, det är underbart alltså. Ja. Och jag har en... Retro Gathering special. Oj. Sparat ett inköp på 15 kompletta N64 spel jag har gått ut med på nätet. Oj, så de kommer upp prick 9:30. De kommer upp 9:30. Oj, då ska jag väl vara här 9:30 då, helt enkelt. Ja. Och det är PAL då antar jag. Ja. Ja. Mm. Hade varit va? Neo Geo spel. Här snackar vi. De har vi haft. Ja, men de har ni haft, men det är alltid man blir så chockad när man ser dem. Men, och det här var conversion här för mig, va? Det har jag Borka mer koll på kanske. Kan du Borka. Annars hade den inte varit så billig, tänkte jag säga. Ragnarok. Vad är det här för spel? Men gud vad coolt. Köp att ni... ta reda på. Ja, jag får... Gör en videoblogg om det sen. Ja. Ja, men grymt. Lycka till hörni. Vi hoppar vidare till nästa rum. Det är lite tävling med rummen här kanske. Jaha. Jag börjar här och det känns riktigt bra första rum i alla fall. Lycka till då. Tack. Vi hoppar vidare. Här har vi arrangör, titta. Vi hoppar vidare till... rum nummer två. Det är två försäljningsrum i år. Gör en liten scan här. Det här rummet är stort alltså.
Vi gör lite 8-2. 2000 kronor. Ovanligt Playstation 1-spel. Lite figurer. Något snurrhjul här verkar vi ha om man shoppar. Oj, här har vi en säljare taggad. Ja, härligt. Gameboy-spel ser vi här också. Spännande. Fint, fint. Gamecube. Ser vi, oj, oj, oj. Tre i rad på legendarer. Legendar. Björn och Karl. Hur läget? Gamla rävar snarare. Gamla rävar. Är det bra med Björn och Karl? Ja. Det är ju mässa. Det var så länge sedan. Jag känner det bubblar liksom. Ja. Det är för sällan nu. Ja, det är alldeles sällan. Karl, har du bord idag eller? Ja. Att döma din snygga den där så. Ja, man måste... Är du här? Nej. Ja. Ja, men vi är ju på din plats. Den där känner vi igen lite förra gången. På Retromania. Jättefina grejer, Karl. Ja. Ja, det... Tror du på en bra dag? Det tror jag. Härligt, ja, härligt. Vi hoppar vidare. Tjena, tjena. Vi gör så här. Handen på den. Är det bra eller? Grymt bra. Ja. Förberett. Sega-säljaren brukar jag väl kalla dig, tänkte jag säga. Ja, Dreamcast, Mega Drive och så lite PC. Ja. Det är sånt som hänger med liksom. Ja, så är det. Grymt. Fina titlar ser vi också här med Metal Slug, King of Fighters, Guilty Gear. Fan, ja. Oj, den också. Här måste ju någon köpa idag. Ja, jag hoppas det. Jättebra kontraspel. Och det är Emily Ecka som ni ser där på framsidan. Det är väldigt likt henne. Bra! Lycka till! Tack så mycket! Alex Kidd, här har du mycket fina grejer. Jajamän! Och en fin kille också. Tack! Skjorta och grejer. Det är bra klass på RG i år. Ja. Du, jättemycket PC-spel, ska vi väl säga. Mm. Otroligt mycket fina. Och Ness Freak direkt på här och nyper liksom. Ja, dom, äntligen! Titta. Ja. Jättefina PC. Och det är ju riktigt bra titlar. Mm. Och mycket accessoarer säger också. Den där fina. Den här är liksom, den hade jag som liten faktiskt. Ja, den är tjusig. Vad kostar den? Det är svårt att prissätta dem där. Alltså. Mm. Mycket kepsar och grejer. Och det ligger mer ryggsäckar här under. Ja, med nya. Nya till och med. New old stock. Yes. Fint. Ja, men stort lycka till idag. De här är nacho. Oj, jag tänkte jag. Det kollade vi på när vi var hemma hos dig, va? Ja. Är det också till salu eller? Ja. Wow. Är det bara Mario-bilder eller är det... Det finns Zelda och Metroid i dem också. Det är mest Mario. Kan du ta fram Metroid? Ja, det kanske inte finns inte. Nej, jag kommer att kolla den snart. Vi har mer grejer i de här lådorna, kläder och grejer. Vi var hemma hos dig för några år sedan, så vi vet att du har mycket grejer. Vi ska se, vi panorerar. Här har vi en erfaren snygging. Men tack tillsammans. Hur går det? Det går stressat. Ja, men det är så det ska vara. Det är vi två. Men du brukar ha mycket så här... Klokuland och vi brukar mycket av samma kassett. Har du det idag? Idag är inte en enda dubblett tror jag. Förutom med de här 200 eller 300 lådorna. Ah, okej. Okay. Det är stämt. Vi får se vem som är först. Ja, spännande. Mats Lås, It's in the house. Tjena, tjena. Du lyckas vara överallt i filmen. Jag känner att jag kommer. Det gick kom aldrig till mitt bord. Du får ju efter. Vi får gå till ett bord igen sen. Jag ska kolla in i ditt hörn faktiskt. Hallå. Hallå. Vem har vi här då? Jocke. Jajamän. Ska vi se. Vad är det bästa du har då? Är det PAL 64 här kanske? Fina Gameboy-spel har du här. Absolut. Vad tar du för den då? Så tar du någon pris på den? Står ett pris. Kör det där. Är det där alltså? Nej. Men jag tror jag måste bara kolla om jag har det i min app först. Vänta. Och så hade vi en boxad Nintendo case där också. Yes. Läckert. Och den också. Ja. Vad tar du för dem då? Jag hade tänkt med en 1000 lapp för dem. Ja, jättebra ju. De kommer att bli sålda idag, det tror jag. Här håller vi på förföljt, jag kommer att störa dig. Bara kämpa på här. Vi har börjat köpa i spel. Ja, och så har vi det coolaste egentligen är väl Shadow of Innsmouth. Det har jag ställt där tills vidare. Ja, den är ovanlig. Ja, det är Japan exklusiv. Ja. Så det är lite coolt då. Grymt. Men, här har du ju fina japanska spel också. Ja. Och jag har inte fått upp allting än som sagt. Men så lite alla andra. Ja, var den är ju rolig på. Ja, det är verkligen. Så det,
ska fronta allting lite bättre strax. Det, just nu är det mest bara att få till allting. Det är jättefina, det är jättebra titlar här på Virtual Boy. Ja, jo, verkligen. Alltså, vi testade ju att spela lite av det innan vi åkte hit. Ja. För det är ju också som sagt min kompis grejer. Mm. Men Tellerobox var faktiskt ganska nice. Ja, men det är som Punch Out lite så. Ja, faktiskt. Precis. Ja. Och sen Shadow of Innsmouth var ju också, som sagt, väldigt nice att spela. Ja. Men det ena skärmen glitchade lite, så det var ett Virtual Boy. Ja, nu sålde jag den här, ja. 1,6. Ja, kanske. Diskutera lite. Ja. Tjena! Titta! Ja, härligt, är det bra eller? Ja, allting bra. Ja. Du har kvar den? Ja. Du har lite nya saker, ser jag. Den hade vi inte sist, va? Nej, ja, kanske. Är det samma pris som förra gången? Nej, det är lite bättre nu. Ja, vad är det nu då? 150. Oj, oj, det kommer kanske köpas idag av mig. Hoppas det. Ja. Det var ännu mer Virtual Boy. Det verkar vara populärt med Virtual Boy idag. Grymt ju. Ja. Får man filma lite här? Jajamän. Jajamän, har du några fina grejer eller? Ja, det är ja. Upp till betraktarens ögon. Ja, men det är... Metroid. Ja, en boxad, nice. Ja. Första gången du säljer eller? Ja. Ja. Stort lycka till idag. Men här har vi Nesfreak som rensar av halva hemmet, känns det som. Ja, det är dags nu. Det är japanska spel mycket, va? Ja, mest lösa kassetter. Lösa. Allt är genomgånget, rengjort. Ja, det är bra. In i samlingen direkt. Men där har vi något som lockar mig mycket, alltså. En, vad säger man, Super Famicom Box som ja. Fanns på hotell i Japan. Ja. 7 spel går att ha i kassetterna, specialkassetter. Ja. Du kunde väl typ köpa nyckeln i receptionen. Ja, man hyrde ju den. Och då, med hjälp av nyckeln kunde du sätta på on. Så kunde du spela på hotellet. Ja, riktigt cool. Jag träffade faktiskt en kille en gång som hade köpt på sig typ 100 sådana av ett hotell som la ner. Och han sålde dem vidare sen och gjorde nog ganska bra profit på det. För de där är ganska dyra idag. Du tar 8-7 tusen nu. Jag har typ. Satt 8 på den. 8, ja. Jag är väldigt sugen, ska vi erkänna. Har det varit fin i Dave Cave? Tycker du ska ha. Vi får se vart det landar. Är du också, är du med Nesfreak eller är du? Ja, jag står med. Oj, jag läser. Ja. Jag är med att svinga liksom. Precis. Ja, men det är jättefina grejer här, boys. Ja, vi tänkte, jag menar han har ju med sig det vi stoppar i hårdvaran, så jag släpper med resten av hårdvaran. Är du som säljer den, Nesfreak? Ja, det är jag. Så. Det är ett bra pris skulle jag säga. Jag tänkte köpa en färg, men... Jag tror den är värd mer faktiskt, men jag bara säger det utan Nej, att... Jag vet det, men jag tänkte... Men det är skönt att få det sålt. Vad man var här då? Det är modig, och du var helt själv, du bara... Men det är mest Anders. Det var ju en bil som körde om mig på motorvägen i väldigt hög farsighet, och jag misstänkte att det var du, och det var det också. Härligt. Lycka till här nu, hörni. Vad skådar mitt öga, är det Neo Geo? Det är tungt alltså. Vad säger du, Carl? Neo Geo, vad tycker vi? Ja, det är kul. Det är kul. Är det MVS-spel i de där, eller? Ja, bara MVS-spel på vägen. Ja. Och en Virtual Boy också. Är det några bra titlar då? Det är det väl, va? Alla stillar det faktiskt. Ja, precis. Wow. Det där är hemma lådor om man säger. Eller ja, custom made lådor. Om man vill köpa så har jag en låda. Som man kikar ihop och sina snyggt. Lösa kassetter. Något annat guldkorsen och kurudin. Riktigt bra. En som jag har varit förvånad över värdet på, men det är väl antagligen att ha fått ett nytt släpp i serien i Armored Core. Ja, de har gått upp, ja. Det nya spelet ser jättebra ut. Otroligt bra. Jag har inte hunnit spela här. Grymt. Ja, men lycka till idag. Vad vore ett RG utan Mr. MXS? Vad har du, är det den värsta capen du har i år, eller? Fast du, då är det en kinga i käppar. Oj, har du mer såna där? Det är såna här sättet. Oj! Här är en sån kaffe. Åh jäklar, Transformers. Mycket nice. Så där ja. Grym. Men du, får jag se på den här, vad är den jag köpte av dig, va? En likadan? Den där Mario, den runda här under hyllan. Ja, den. Den såg fin ut. En japansk skylt. Ja. Vad tar du för, ja du har precis där, titta. 5,95. Den är gammal från 80-talet, så jättefint. Den är cool, den tror jag kommer gå idag rätt fort. Det kommer den garanterat, det är nästan så att den går nu, tänkte jag säga. Ja. Åh jäklar, de är nya! Det är 3D... Det är väl 3D-glasar. En glasar, åh hjälp, man vågar knappt ta den. Åh jäklar! Och det finns faktiskt några
Wow, oj jäklar, det där var ju hur coolt som helst. Vi har gjort en video där vi har hittat alla korten där för några år sedan. Ja, men det ser jättebra ut. Nytt. Powerstone. Det är bra. Segas motsvarighet på Smash Brothers, så kan man säga. Här har vi, oj, den ZX Spectrum Mini, är det en ny grej där? Eller är det? Ja, det där är då som de har gjort miniversionen. Oj, wow. Alltså den där är ju mini redan. Ja, den är ju liten från början. Så den där är faktiskt lika stor som... Hur många spel är inbyggda då? Jag vet faktiskt inte. Men den är så himla fin. Verkligen. Jag älskar att den är så kompakt. Ja. Och vad har vi här då? Det är en SNES-väska. Wow. För att förvara konsoler i. Du kan dra ut slandarna här bak. Så. Officiell antar jag, eller? Officiell, ja. Precis. Shit. För 92. Ja. Ah. Wow. Ah, vad kostar den? Den kostar... Jag har 495. 495, ja. Bra att du upptäckte det. Ja, men vad jag tänkte. Det är bra att du kollar av här nu. Ja. Men du har jättefina Gameboy-spel här också. Ja, de är väldigt fint skick. På alla fall den och den. Den där lite sådär. Ja, men det här tror vi på. Det är gudda också, det är ju Donkong. Ja, brädspelet ja. Med svenska instruktionerna från Brio. Oj, jaha. Det är inte så vanligt att hitta heller. Wow. Och man drar ju Donkey Kongs arm där så åker tunnorna ner. Ja, precis. Kommer jag bara sabba lite här. Kolla här, konsoler. Det är lite, man får Japan-känsla här, MXS. Oh, nej, ja, eller det här är ingenting jag vill se. Jag kan ju säga att jag har ju inspirerats av de bästa, alltså japanerna. Ja. De plastar ju allt. Laserdisc, Mario-filmen, herregud. Den mellan dig har. Ja, den där, den här pinglar till i magen kan jag säga, MXS. Och jag ska inte, oh, där var nära på att riva någonting. Laserdiska är ju så fint snygga. Här, ni ska få, okej, okay, lite smyg reklam. Ja, det är okej. Okay. Lite snygga stickers. Ja, vi tar den. Varsågod. Där. Tack. Smyg reklam igen, rimmar. Snyggt, men det här blir, åh, oh, va? Är det sant? Va? Den har jag aldrig sett förut. Den här var ju så... Den här var ju fräck. Ja. Åh, jag älskar ju Star Fox. Macka Per. Mackis, jag köper den. Jag köper den. Det får du. Gött. Får, tack! Ja, men där kör vi på. Det var roligt. Det är ju ett av mina favoritspel här. Hoppas att det blir en ny ägare till PC-en. Oj, oj, oj. Det också. Det tror jag det blir. Ja. Jag var med Gameboy förresten. Ja, lite också bra skick faktiskt. Inga sådana supertitlar, men ändå. Och de där, de är ju så coola. Jättesöta. Vad heter de nu igen? Vad heter, nej, vad heter det? Fox Station, så heter det. Jag tyckte de var så coola när jag såg dem i tidningar, för de tog ett tag innan det kom hit. De måste... ja, eller kom de ens till Europa? Jag vet faktiskt inte. Jag hade ingen då. Jag ska säga, det är lite okänd mark för mig. Men jag tycker de är väldigt söta. Men du, vi kirrar den här. Ja. Åh, oh, vi kan höra. Och vet du vad jag hör? Kan ni låten eller? Nej, det här är faktiskt Battletoads and Battlemaniacs till Super Nintendo. Just den här låten har jag lyssnat på jättemycket. Höj lite. Det är riktigt bra. Är du säker på att det är det? Nej, det är jag inte. Jo, det är det. Det är Battletoads and Battlemaniacs. Riktigt bra låt faktiskt. Grym, för det är jättefint hörn här. Vi hoppas att Aladdin försvinner bort, flyger bort från någon matta eller någonting idag. Mm. Vi återkopplar till vad du hintade om förut. Nu har de kommit upp. En fin upplaga av PAL 64-spel. Och bra pris skulle jag säga att bra pris och bra skick. Det här ryker nog idag. Jag tror det. De är inte upplagda på webbshoppen utan det är bara resterna sen. Det är roligt när det blir sådär. Mycket bra. Ja, de är exklusivitet. Vi filmar om 7 timmar så ser vi vad som är kvar. Här filmar vi nog inte förut. Och att spela sånt här med sig böcker också, det är fantastiskt. Tjena, tjena. Är det bra, eller? Tack för senast, får man säga. Ja, tack själv. När vi var det ett vanligt besök då? Ja, det var det nog. Ja, det var jubileet. Ja, så var det. Underbart. Ja, men det är skönt. Ja, lycka till idag, hörni. Ja, tack så mycket. Nu har det öppnats för medlemmar. Har det kommit någon och köpt den? Medlemmar? 2 minuter kvar. Ja, det är 2 minuter kvar. Du förstår.
Grymma grejer, du är så hemlig av det, men du lever verkligen upp till ditt namn liksom. Yes. Hemliga priser, man fattar inte hur du får tag på allting. Men det är lite av din grej liksom. Mystik. Ja, mystiken. Lite som de här skribenterna i Superplay och sånt där, de var lite mystiska av sig, så man visste inte vilka, man såg bara en bild ibland på dem. Och här har vi Street Fighter The Movie. Eller är det... Åh, samlarbilder! Yes. Jäklar! Oh. Åh, de där, ja. De hade man ju. Shit. Jag filmar det här en gång till bara för det här faktiskt. Det har ju ett amerikanskt 64-spel. Har du mer amerikanska 64-spel? Jo, jag har ju faktiskt en ovanlig dator. Det är de här Gameboy-spelen tänkte jag inte ens på sist. Det är väl en av de ovanliga, eller va? Ja. Här håller MXS på, vi hoppar vidare. Åh, oh, jäklar! Den här skulle ni ha till arkivet faktiskt. Och jag har tillbehören till den också. En skrivare bland annat. Och lite annat. Jäklar! Ja, häftigt. Bra, den kanske också, men den kommer nu. Nu börjar insläppet här för medlemmar. Och det är bra kö här alltså. Ska vi ta en kik och kolla? Det är många som är taggade på den här mässan. Vi ser kön går långt. Vi måste nästan... Vi gör så här. Tjena Gabriel! Tjena, vi gör så här just nu, ska du få en kram sen. Hela, ja, härligt! Är det bra kör ute, va? Ja, det är mycket folk. Vi kollar lite. Hallå allihopa! Ja, men titta! Vilken härlig... Det blir bra drag. Är ni taggade? Ja, tjena! Retronom! Åh, oh, DMG Sweden! Vara kändisar här ju. Ska inte du vara i Japan, tänkte jag säga? Du också? Nu har jag koll på... Åh, oh, titta! Ni har koll på att Netflix säljer massa japanskt eller? Ja, ja, vi har koll på det. Skynda er. Titta här, får jag bara störa lite pinge och krese. Hey, gud vad härligt att se er. Är du redo? Har du tränat eller? Lite har jag tränat, ja. Så jag är taggad. Och det är alltså Super Mario Bros. SM som gör comeback. Med två klassiker här, pinge, yes, och krese. Skitkul ju! Det var det. Lycka till. Det är senare någon gång. Det regerande mästare är väl Mikael Rylander då, för 4-5 år sedan och sånt där. Han ska vara med och försvara sin titel idag. Ja, så precis. Att, jag ser fram emot att se finalen. Är det tävling på scenen sen, yes, då, eller? Yes. Kom upp och kika. Det måste jag ska gärna vara med också, tänkte jag faktiskt. Ja. Men grymt, du ska få en grej här, Ping, också. Vänta. Jag kommer och våldgästar arrangörerna. Highwind, där jag har haft mycket kontakt med. Ni andra vet jag inte vad ni gör, men ni gör säkert nog jättebra. Den här mästaren känns ju riktigt bra idag alltså. Mario SM, Pong SM, eller mästerskapen, Street Fighter, utställning, A-stor, vad heter det, försäljningsyta, demonstrationer, flipper, ni har ju prickat in allt. Och ett bra humör också. Det har vi alltid. Ja. Och föreläsning får vi inte glömma om en stund heller. Och auktion får vi inte heller glömma. Nej. Jag tror det här kommer bli skitbra. Bra jobbat av er. Och det är förhoppningsvis tillbaka om ett år igen då. För ni kör väl ett år, en gång om året nu. Eller är det två gånger om året? Är det två gånger per år eller en? Vi är klart den här dagen så ser vi hur det går. Lycka till då, hörni. DMG Sweden, den är våra spelsamlare. Du kommer att bli religa lite. Du var ju med i serie Play One, va? Nej, Level. Förlåt. Level. Och där hade vi spelsamlare och där var du med. Du är lite yngre där, va? Lite yngre. Det ser lite farligt ut nästan. Ja, jag ser ut som en redneck. Ja, faktiskt. Som maga-snubbe liksom. Ja. Och det var Castlevania-samlingen där. Yes, grymt. Men den finns ju inte kvar, tyvärr. Och så nu signerad också. Så nu att, signerad. Grymt. När man är kändis. Ja. Tack vare gaming-grammar. Ja, det bjuder vi på. Ja, grymt. Vi körde ju detta på Retrospelsmässan i Göteborg mellan 2011 och 2015, tror jag. Vi har kört 25 gånger innan och det har varit populärt. Vad det låter här. Får vi se vem som står som segrare idag. De 5 tävlingar vi har haft förut så har vi bara haft två olika vinnare. Hoppar in med en sändning mitt i Super Mario Bros-mästerskapen. Jag är nu i final. Mina händer skakar lite, känner jag. Det är bra. En bra peppad publik, eller hur? Ja, det är bra. Gött. Och hur är
Semifinal 2 här då. Mikael, regerande världsmästare. Och Daniel här till vänster. Kör igång här nu. Den här platsen. Ja, tvåa i Mario och nu är jag med i Pong här också. Jag har vunnit 3 eller 4 matcher så får se vad det kan bli. Här har vi Parkis som kör en spännande fight här. Ja, nej, spännande var det inte. 9-1 står det. Men vi får se om jag kan komma långt i det här också. Stort grattis Parkis, bra fight. Jag ledde ju tag där alltså. Men, så grattis till första platsen och andra platsen mig då. Och du får rista in ditt namn här. Vi ser ju en fin lista här nu alltså. Och Parkis, hur många gånger står du med? Ja, en gång förut. Är det bara en gång? Nej, ja, det tog ju Niklas Nicky, ja, precis. Han var inte här idag. Det var sitt. Bra tävling, Brasse. Mycket bra, mycket bra. Och Pong håller ju än idag alltså. Det är ju en riktig klassiker. Alexid, ja. Du har minskat bra här. Ja, det har bra. Oj, har du en Mario Tallrik? Nu är vi på spärren, en halvtimme kvar va? Stängning. Ja. Kommer Burke, håller koll. Ja. Vad tar du för den här då? 400. Oj, det var så mycket. Den var jättefin. Den är jätteskärmig att stå i skottet. Vad är det här då? Det här är en... Jag har dammskydd som ska lägga upp på Super Nintendo. Jaha! Jag förstår inte så mycket. Jag har köpt det själv här på RG för många år sedan. Till en PAL Super Nintendo då antagligen? Eller... Jag tror det. Vi har inte helt 100. Nej, inte jag heller. Jag vet inte riktigt. Vad tar du för den lilla dammskyddet då? Ja, samma som jag gav själv. 400. Ja. Jag är snål nu i slutet, du vet ja, hur det är. Ja, det är nu det ska vara billigt. Ja. 400, då säger man 200 och ser vad man 200. Ja, jag går nu. Ja, det är slut på reportaget. Oj, vad har vi här då? Visa, visa. Ja. Det finns inget i den. Nej, det är bara en box. Annars är det cool, men köpte den redan. Den är cool. Den är jättecool. Nej, ja. Jättecool, en kartong liksom. Det är på den nivån nu. Vi vet det. Ja. Ja, hej då, nu går jag. Hur går det här då, Kahn? Har det gått bra idag? Det går jättebra. Ja. Bra drag idag va? 70% av grejerna. Oj, 70% av grejerna. Då är det 70% trea nu också. Det är därför jag har på att placera ut saker från bort så det ser ut som att jag har. Grymma, vad kul att höra. Se vad vi har kvar här. Har det gått bra idag? Det tycker jag. Ja, härligt, härligt. Jag tränger mig in här bara lite. Har det gått bra idag då? Det har gått helt okej. Okay. Ja. Det är väldigt, väldigt mycket hjälp. Hej, Richard Moomer, kolla här då. Vilken fin par. Ja, det är jättefin ju. Ja, jag fick den här på ett väldigt överkomligt pris. 2000? Nej. 1,5? Yes. Yes. Ja. Jag är så duktig på att gissa på priser. Ja, det är mycket dealing där, vet du. Men det, men det här är ju en dealing-expert. Det saknades ju en bildkabel. Ja, men det, de kostar ju 20 kronor på en loppis, så det här löser. Precis. Ja, det här var din artakt. Ja, men fan, det är jättefint. Att inte det här har gått idag är jätte... Jag säger det, det är märkligt. Ja, men vi tar det lite. Du hade ju spelat mig. Ja, det sista. Ja, du har plus. Ja, om du har växel. Det borde du ha. Jag har absolut växel. Släpper den för 100 eller? Ja. Ja, vi kör på det. Härligt, älskar bara betala. Nu ska vi se, vi är i slutfasen. MXS har en ny tröja. Otroligt snygg. Ja, jag köpte den till mig själv. Ja. Tidigt 90-tal. Grym. Den passar bra. Du är också tidigt 90-tal va? Ja. Eller tidigt 80-tal kanske. Nej, ja. Någonstans därifrån. Ja. Någonstans från 80- eller 90-talet, man får gissa själv. Precis. Men du har sålt några stycken nya Mario album. Bland annat helt nya klisteralbum. Riktigt kul. Jättefina. Väldigt roligt. Ja, det är bra. Nej, men det har varit en bra dag. Bra dag. Det är roligt. Nästa frik, bra dag. Ja, bra. Bra, vi kollar med de andra säljarna. Bra dag idag. Tumme upp, 2 tummar upp. Härligt. Mycket bra. Oj, för att köpte inte jag Kirby av dig för några år sedan. Oha, ja den. Det här måste vi kolla upp snabbt. Kirby, ja den är fin. Jag ska kolla upp om vi har den här, eller jag har den hemma. Nu ska vi se, status på Nintendo 64, nu är slutminuterna, klockan är precis 5.
Vad hade vi 12 på början? Vi hade 12, vi har 7 kvar och den dyrbara har inte gått, märkligt nog. Men kul, det har sålts några i alla fall. Ja, Banjo Tooie och Zelda 2 och Zelda 1. Mycket bra, nöjd med dagen annars? Ja, det är faktiskt rekord på RG. Oj, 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 så där, celebration. Mm. Härligt. Vi kollar snabbt här. Har gått bra idag, Peter? Jättebra. Härligt, du ser väldigt nöjd ut. Lite så här mest trött också. Mest trött. Ja. Mest trött och glad. Ja, men det är härligt. En bra kombo. Har vi då tittat något då? Alltid. Alltid? Mm. Någonting då? Vill du se den? Ja. Absolut. Kom då. Oj, gosedjur. Ja, barnet såklart. Exakt. Bra där. Bomberman. Ja, det här jag hade visat mig. Men, det är jättefina grejer. Ja, men vi behöver inte ta slösa tipparnas tid. Vi går på det roligaste. Men fina papper och lira. Och det ser vi även nu med Sega-papper. Ja, det exakt. Inte såg förut. Nej, men det är ändå svenskt Sega. Mm. Så det är Sega-posten. Wow, gud vad fina. Och det är de fyra som kom. Nej, men wow. Har aldrig sett förut. Nej, exakt. Wow. Det här är grejer som är svåra att få tag på riktigt. Wow. Liksom. Vem hade de här då? MXS. Shit, men gud, grattis. Tack. Något kanske kommer att skanna eller? Ja, jo, men det är väl tänkt att vi ska... Gud, vad kul. 89. Jäklar. Ja, så att... Jättefina grejer. Grymt. Mm. Riktigt. Och bra skick. Det går inte att hitta bättre skick. Nej. Skickar det till butiker eller till vanliga... Nej, det är medlemmar. Medlemmar, ja. Ja, visst. Jag tyckte det stod... Om du vänder på den sista. Jag tyckte det står... Ja, det är vår adress. Går det där, precis. Tänkte till höger där. Jag tänkte om det var... Mm. Finns det din sega butik? Ja, ah, grymt. Mm. Det var Royce Royce på den här alltså. Mycket bra. Mycket bra, Liro. Frans Jäger, är du nöjd? Jag är jättenöjd. Härligt. Ja, och själv då? Ja, jag är supernöjd. Det gick jättebra i tävlingen. Ja, det får, gick okej faktiskt. Det får jag. Då, ja, jag hörde, ja. Ja, jag hörde trycket där. Det är bra. Tack så mycket. Ja, det ska jag göra. Hemliga klubben. KCL. Och kolla här. Mystics Pokémon bara försvinner. Det har gått bra idag, hemliga klubben. Jättebra. Mm. Jättekul. Ja, lite hål ser vi här i. Och jag vill ju gärna ha den här armkanonen. Men det är svårt att ha. Man kan ju verkligen ha den som en armkanon också. Det är det som är så coolt. Det kan man. Och det lyser och blinkar. Får man se på den eller? Eller är det jobbigt? Lite jobbigt är det kanske? Lite jobbigt. Ja, men då skiter det. Men du har försvunnit Metroids här idag ju. Det stod typ 6 i början va? Ja, just de har inte sålt den. Alla Big Box. Ja. En hel del annat. Alla Big Box? De är superligt. Ja. Oh, jäklar. Det är bra det. Metroid är alltid populärt. Och där har du jättefina grejer ser man också med lakan och allt möjligt. Och den där alltså, den här är helt galen. Vad är det här för någonting? Den är så stor så att det är Shaquille O'Neal som har haft den typ, eller? Stackars maskott som har fått runt den. Jack! Jaha, där kan jag en maskott i USA den säkert. Den missade du David. Åh, var det snyggt pris för den? Ja, så blev det en sån här fin arkad. Åh, grymt. Men jag mötte ju dig i första fighten och det var jämn fight. Det var en bra match. Var det jämnare min fight än den du hade i finalen? Lite. Ja, bra, såklart. Tack. Det var duktigt. Det var då hade jag kunnat komma i två. Ja. Ja, grymt. Hej då, hemliga klubben. Och har ni shoppat lite? Får man se en liten snabbis? Det är bara skit nu, men det är bara tomma fodral. Ja, men det är så här sista minuten shopping. Exakt. Ja. Men ja, det här är kul ju. Ja, men så fula att de är snygga de här fodralen. Och den är snygg. Den är jättebra. Och sen Double Dragon här. Oh, jävlar, bara hasslar Gameboy-kassetter där. Ja, det är inte mina, men... Oj, jäkla bruxisar. Det var här. Snyggt. Bra hantat, boys. Det fanns säkert mer som ni inte visar just nu, kanske. Ja, exakt. Då ska vi se. Wow, vilken dag. Timmarna har bara flygit förbi. Jag vet inte ens vad klockan är, men den är någon gång över 5. Nästan 6 kanske. Det är kämpigt. Så den här dagen är ganska kämpiga. Det tar på kroppen alltså. Det gör den. Man känner att man inte är 20 längre. Nej, men grym mässa Highwind. Jag tycker min upplevelse är att den var jättebra. Bra försäljning, bra grejer, bra aktiviteter. Mario-mästerskapen var ju riktigt bra där alltså. Tack så jättemycket. Jättebra. Men utan Embracer så hade vi inte gjort det här. Och det glömde jag ju att filma in, ser jag nu. Jag har ju knappt filmat vår egna utställning. Oj. Men det kan jag säkert hitta något material någonstans. Ja, vi har nog tagit lite bilder. Ja, det löser vi. Grym, men mässan var helt otrolig. Och jag hoppas ni kan ladda om här nu ikväll. Det gör vi. Och kommer tillbaka nästa år kanske. Ja. Jag vet inte om det är mer jag ska säga. Nej. Nej, men min upplevelse är att alla var nöjda. Och besökssamtal, har vi det? Uppskattningsvis 1110. Oh. Och det är 60, alltså det är ju rekord. Rekord! Tidigare nice. Så var det typ 10-50.
Oj. Yes. Det kändes, för det kom folk hela tiden på något sätt. Ja, men vad bra ström. Men alla att det var för fullt, då blev det inte jag i alla fall. Ja, du blev lite varmt. Ja, lite fullt. Ja, lite lökigt. Det ska det vara. Grymt, men stort tack. Vi hörs där. Tack så in i helsike. Så ses vi nästa gång. Kommer jag ihåg, kom också. Ha det bra allihopa. Peace out. Ha det bra. Hej.